Hockeylegendaren Peter Forsberg tycks ha fått sitt Jimmy-moment. Han bor nu i Schweiz istället för i Sverige och intervjuas om detta i Aftonbladet. Rubriken lyder "Här finns lagar och regler". Och han beskriver i artikeln hur hans barn kan gå i skolan i en trygg miljö. Ja, tänka sig att det funkar ganska bra om ett land styrs med lagar och regler. Snarare än med kreativa lösningar för att snabbast möjligt släppa ut kriminella på gatorna. Till Aftonbladet säger han, det finns kameror överallt. Man kan till och med åka i fängelse om man kör för mycket för fort. Och när man läser Aftonbladet är det väl inte så positivt det som händer i Sverige med alla skjutningar. Nej, det kan jag verkligen hålla med om. Det är allt annat än positivt vad som sker i Sverige. Situationen görs ju inte bättre av vetskapen om att människor som inte ens bor kvar i vårt land, som Forsberg, som bott utomlands i 5 år, tycks ha förstått saker som Socialdemokraterna fortfarande vägrar att inse. Om man lägger all fokus på att prioritera känslorna och välmåendet hos kriminella, kommer det rimligen att leda till fler kriminella. När det i åratal delats ut straffrabatter som om kriminaliteten vore Black Friday, leder det till en respektlöshet inför vårt rättssamhälle och stärker de kriminellas ställning. Självklart är det så. Är du en kriminell invandrare som hatar Sverige och du får samma straff om du begår 2 förnedringsrån som om du begick 10? Varför då inte begå 10? Att 8 av dessa offer då inte får någon upprättelse överhuvudtaget är tydligen en petitess. Något som man kan acceptera utifrån Socialdemokraternas och tidigare regeringars politik. Straffrabatter. Det leder också till situationer som denna. Straffvärdet för mordet på Lyckans höjd hade varit fängelse på livstid om gärningsmannen varit 18 år eller äldre vid brottet. Eftersom den dömde var 16 år vid brottet ska hänsyn tas till hans ungdom vid valet av påföljd och vid straffmätningen. Påföljden bestäms till sluten ungdomsvård i 2 år och 10 månader. 2 år och 10 månader för att ha tagit en annan människas liv. Jag kan förstå att Peter Forsberg föredrar att bo i ett lugnt och tryggt område i Schweiz istället för i Sverige. Men det kanske är hög tid för oss som faktiskt bor kvar här att kräva att våra politiker tar tag i situationen. Och ett första steg vore definitivt att inte släppa ut mördare på våra gator efter knappt 3 år i fängelse. För det är ju rent vansinne.